Den 24 mars 2015 lyfte flight 9525 från Barcelona mot Düsseldorf. Men när piloten Patrik Sondheimen lämnade cockpiten för ett toalettbesök låste andra piloten Andreas Lubitz dörrarna och bara minuter senare kraschade planet in i en bergsvägg i franska alperna. Alla 149 personer som befann sig ombord omkom. Nu har den tyska tidningen Bild publicerat Lubits sista mejl skickat bara två veckor innan kraschen. Andreas Lubitz, som led av depression, hade kontakt med flera läkare och han erkänner i sitt sista mejl att han var oroad över att han höll på att mista sin syn. Mailet avslöjar även att han tog den högsta dosen av en antidepressiv medicin och han ansåg att den ökade medicineringen fick honom att känna sig rastlös samt att han fick panik angående sin syn. Det skriver brittiska Mirror. Efter kraschen uppdagades det även att andra piloten Andreas Lubitz redan tidigare hade försökt ta sitt liv samt att han vårdades för självmordstankar.